känns det idag? Ja, men det känns bra. Det är, då har man 24 timmar, eller 22 timmar på sig. Och det känns, jag känner mig lugn. Det är bra nummer och nu börjar jag känna att nu sitter. Framförallt har du hittat din klädestil på den här gången. Alla har varit så oroliga för det här. Jo, det har jag. Jag visste redan att jag skulle byta kläder. Det har jag redan planerat. Men det är lite där, jag har ju sen enormt mycket ljus bakom mig. Så att det är lite svårt att sätta då. För jag måste liksom hitta rätt. Det ter sig olika hur mycket ljus det är. Ja, ah, okej. Okay. Men du fick, har ändå behållit liksom dina röda byxor i slipsen? Ja, precis. Ja, men här nu. Ja, precis. Ja, men jag tänkte nu på presskonferensen. Jag tycker jag måste ändå hatten och slipsen så kommer alltid. Det här möts, jag älskar det. Det är jättesnyggt. Ja, jag älskar det. Brukar du ha hatt i vanliga fall eller är det bara... Jag har det jämnt. Ja, jag älskar det. Grymt. Ja, men jag tycker om det. Ja. Finns det någonting som du ska göra för att planera inför morgondagen liksom? Nej, men jag tror att det är bara sova bra, äta bra, göra en klassisk som att jag skulle ha kört 5 mil imorgon. Det är min grej. Grymt. Varför ska folk rösta för dig imorgon? För att de tycker väldigt mycket om min låt. Då ska de rösta. Jag får säga lycka till. Och... Tack. Tack. Tack.